Välkommen till dag 8. Oj, ja. Ja. Nej, hon lever! Ja, i alla fall då. Tja, YouTube, läget. Efter mycket om en vän sitter vi i lösenordet. Jag flög nästan i luften. Vi har försökt ha hjälp Therese. Hon dök äntligen upp här. Och någon av er som jobbar som sotare. Du, Delta! Mm. Fan, du är så jävla vacker. Person, jag dör. Jävla. I alla fall. Jag tror inte vi får ihjäl Therese. Dessvärre. Men du har ju lösenordet, så du får jättegärna använda datorn. Så, i alla fall, välkomna tillbaka. Vi får fortfarande live på Twitch. Som bad dem samla alla vid Saltvallen. Det är idrottsplatsen. Den ligger jättenära. All right. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla inte bil. Det var tufft nog att cykla hit. Ja, i alla fall. Vi har blivit traumatiserade. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa. Ja, jag har räddat med Roy. The home team. Hjärnan. Field radio. Ja, det är fan historia. Åh, jävlar. Bortom en massiv. Helvete! Ja, ni har jobb att göra. Åh, gud. Ulf har det toppdolt av saltstugan. Okej, boss. Varsågod. Sticklar du ner hit? Nej, här har jag inte. Så planen här nu är att vi ska ta oss till fotbollsplan och... Ja, men det var som själva, Stefan. Nej, ja, bra där. Bra där, Tvättbjörn. Tvättbjörnen, han vet hur man skjuter. Jag har inte... Ja, du som är rocket launcher, det blir skitkul. Det finns. Ja, jag är lite orolig bara för att du är inte den som spränger mig i luft. Skulle jag? Det var ju för fan ett mirakel att jag överlevde det där. Det kan vi väl ändå vara överens om. Jesus Christ, jag var inte rädd på fel luftfönster. Det kom inte som en pop. Jag känner dock inte att de här emergency flares har någon funktion. Jag slänger ut en sån så springer robotarna till den. Ah, lite som zombies och... Ja, tänk typ lätt på det. Ja. Ja, vad är grej du? Är du träffsäker då? Nej. Ja, den är automat. Jag har så täpat. Bray and Bray. Jag hittade en landmina där inne. Ja, det tog den inte upp. Hörru, vi kanske kan få Therese att cykla på landminen och sådär. Mm. Jag tror inte det kommer funka. Jag vet inte, jag vet inte riktigt hur jag använder det. Den ser ut av köket. Gabby, vad gör du? Jesus Christ, jag vill skicka på mig. Jag tror du såg i köket, det lät som det för mig. Och sen så bara smäller det utan färg. Jag bara, jaha. Nu var han igång igen. Jag måste ändå säga att det är väldigt, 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 väldigt. Folk har väldigt mycket jackor. Det är inte fan att säga vad jag gör. Jaha, nej, på övervåningen. Övervåningen. Det tänder eld på allt för vi kan. Skjuter du på nu då? Hittar du något kul? En TV.
Hej, nice. Hej, rifle silencer, let's go. Duktig du är på att kasta dem där. Ska se. Jaha. Vill du ha en silencer till din... ditt hunting rifle? Ja. Kan du få det? Varsågod. Tack. Jo. Ja, men det är så lite. Det blir 1000 kronor. Ja, men vadå? Jag är postapokalyptisk. Jag hittar en silencer. Också. Jaha, ja, men du skulle prompt ha min. Ja, ja, okej. Ja, här har vi en Weber kolgrill med en spyhink under. Jag har så många frågor. Men få svar. Det här känns som ett väldigt onödigt stängsel. Bam, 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 bam. En brunn. It will take hours, but I will do it. But yeah, anywho, I'm kind of semi-recording for YouTube at the moment, so I'm gonna post the entire playthrough on YouTube. Though it's a lot that's being said in Swedish, so... Fuck yeah, I'm a badass. I got basically a discount rocket from Guardians of the Galaxy with me. He's just blowing everything up. But yeah, I'm gonna actually end the episode here. And I will see you guys in the next one. If you liked the episode and enjoyed it, please leave a like and maybe a comment. And you're feeling really generous. Do consider subscribing. And well, I'm gonna start walking very, very, very slow to the military bunker, and I will see you guys there. Bye bye.